Hej Ulrika. Du, skulle vi kunna prata en stund? Jag skrämde dig här om kvällen, det var inte min mening. Men kan du inte säga något? Vadå? Jag lovar att det aldrig ska hända igen. Skulle jag lita på dig, menar du? Jag blir för helvete om... Ursäkta. Du, jag tycker synd om dig. Du är inte riktigt normal. Ulis, finns det ingenting jag kan göra? Jo, lämna mamma och mig i fred. Och nu säger Tom att Zoot ska stängas. Det är mitt fel. Så ska du inte se det. Zoots dagar var nog räknade i alla fall. Men det är allvarligt det du har gjort. Har du berättat det för dina föräldrar? Ja. Vad sa de då? Att jag skulle prata med dig. Det var bra att du kom. Tom! Där är du ju. Det är fullständigt obegripligt. De säger att de har hittat teknisk bevisning på min bil. Fibrer från Kajsas kläder på grillen. Jag vet ju att bilen stod parkerad ute hos mig hela den kvällen och natten. Vad är det som pågår? Ja, Svante, du och jag är väl klara med varandra, va? Vi får prata mera sen. Jag tror ta mig fan att det är någon som försöker sätta dit mig. Men där är Ulis. Hej! Hej Ulis! Jag ska sätta. Nej, jag kan inte stanna, men jag tänkte om det var tid att vi kanske skulle kunna träffas. Ja, visst. Ikväll. Ja, det går inte. Jag ska hem till Jocke ikväll. Det är okej. Jag måste tillbaka till jobbet. Vi ses. Ulis, vänta. Kan vi inte ses imorgon istället? Nej, men du ordnar sig. Kom, jag har en sak jag måste visa dig. Nu? Ja, kom. Är Vilgot kvar? Jag tänkte att du kanske skulle vilja ha honom hemma hos dig. Jag gömde honom när de flyttade de andra djuren. Gud, vad snäll du. Det är korna på landet också. Snälla. Larvar inte. Det var jättegulligt. Du är också jättegullig. Jag ändrar mig Jocke. Jaha. Jag ville träffa dig istället. Ska vi gå och ta en pizza? Ja, det gör vi. Vi dör hungriga. Tror du Tom hamnar i fängelse nu? Jag vet inte. Det var ju någon olycka. Men polisen sa ju att han som körde antagligen var full. Och så smet han ju också. Göm honom fort. Nej, jag tror det är Ulis så här. Ta fram honom. Vilgot heter han. Häftigt, va? Ja, jag tycker det mer ser ut som en avlång råtta. Kommer Ulis? De har fått tag på Kajsas mördare. Va, vem då? Tom, vår biologilärare. Hur vet man att det är han då? De har hittat fiber från Kajsas kläder med hans bil på grillen. På grillen? Ja, fast han sa att hans Volvo stod parkerad hela kvällen. Volvo, sa du. Vad är det för färg på den? Nej, ljus av något slag. Det var sån fan. Jag måste dra. Det värsta är morsan. Men så där kände jag också. Med min mamma. Psykologerna sa något bra. De sa att jag skulle välja. Att låta mig själv må dåligt eller låta mamma och pappa må dåligt. Jag kommer inte ihåg hur jag spydde på. Mm. Men det var ju för att jag inte sa något. Men det går ju inte att snacka med mamma. Men din pappa då? Kanske.
Ja, jag vet det. Nu har jag i alla fall saknat dig. Jag saknar dig också. Åsa. Jag ska inte släppa in honom i ditt rum. Jag lovar. Vet du när pappa kommer hem? Snart tror jag. Men säg ingenting till mamma. Bitsten. Hallå! Snälla. Det är ju inte det att jag inte kan försvara mig. Världens blåtid hade han tydligen fått. Du ska inte behöva försvara dig. Jag tycker synd om mamma. När började det? Hur länge har det pågått? Hela tiden. Hur började det? Han var hemma på middag. Så skulle mamma ut och köpa någonting. Då kysste han mig. Först trodde jag att det var mitt fel. Sen så sa att jag inte ville, men han försökte igen. Så fort vi var ensamma. Vilken jävla skitstövel. Hon bara lät honom flytta in. Varför sa du inget? Hon skulle inte ha trott mig. Så fort hon är hemma så tar han inte en droppe. Det var bra att du berättade det här. Vad skulle du göra? Oroa dig inte för det. Så Robin är i verkstaden med oss? Ja, det tror jag. Du, Börje. Ja? Har du träffat Ulrika något? Ja. Hur är det med henne? Ja, du vet väl du? Nej. Ja, du vet, det har varit lite trassligt. Ja, du vet, Robban har varit jättehygglig mot mig alltså. Men någonting har hänt mellan honom och Ullis, det är jag nästan säker på. Under fredag. Eftermiddag som heter Roger Kjellberg. Jag kan blocka upp en imorgon när jag checkar med dig. Okej. Alla lär. Robert! Tjena! Vad i helvete menar du med att tafsa på Ulrika? Va? Hon är bara 16 år. Jag tycker om Ulrika. Jag har aldrig velat henne åt illa. Nej, hon var med på det. Hon var med på det, jaha. Var hon med på det när du fick den här blåtiran också, eller? Det var ingenting. Jag snackar med henne och berättar med ursäkt. Du! Håll käften nu! Du tafsar inte på Ulrika en enda gång till, fattar du det? Annars jävlar. Jag tänkte bara kolla en grej. Du vet den där Volvon vi byter framgrejen på, du vet. Jag tänkte bara kolla den som var ägaren. Du, här kollas inga grejer. Inte mitt i natten i alla fall. Men det är viktigt. Jävla snoken. Vet du det? Ut. Innan du åker upp överföra. Ta det lugnt nu. Ja, men du vet helvete, sa jag! Fattar du dåligt? Och kom aldrig tillbaka, är förstått?
Lotta? Vad är det? Har du druckit? Vill du bli min fru? Va? Vill du bli min fru? Vad pratar du om? Jag friar till dig. Nu? För helvete, kvinna, vill du gifta dig med mig?